Anders. Endast tre av er kommer att få tävla om Robinson-statyetten. Vilka det blir kommer att avgöras ikväll. Va? Ikväll? Va? Skojar du med mig? Det kommer mer. Vi ses på det sista örådet. Va? Va? What? Så jag dör. Men då kan jag säga att det är inte bara vi som kommer vara där och rösta. Men jag trodde öronen var slut. Jag gör med. Men jag vet inte när blommor kommer till användning. Ja, jo. Alltså jag blir typ orolig på riktigt alltså nu. Ja, vem fan inte det? Shit, det här hade jag absolut inte räknat med. Vi ska helt plötsligt på ett öråd. Vi vet inte riktigt förutsättningar för örådet heller. Men Claes har ju en enorm fördel med sina tre dubbloner. Så jag är ju helt säker på att det är antingen jag, Bonnie eller Emilio som ryker.